tomten. Tjena tomten. Åh, oh, tjena Jonathan, tjena, tjena. Det där kommer ihåg, vi snackade om en grej. Jag tänkte på det här med önskelisterna, va? Alltså jag tänkte det finns ju kanske något lättare sätt. Alltså det, alltså önskelister är ju så jävla gammaldags tycker jag. Ja, men det är rätt så smidigt. Vi har ju alltid gjort så. Kan vi inte bara fortsätta med det? Ja, alltså jag tänker på de här bootsen, va? Ja, men du talar om de här trolleybootsen. Alltså du vet, boots man kan trolla med. Nej, du... Trolleriboots, du plockar på dig bootsen. Du kan plocka fram en bil till och med, bara på någon sekund, eller dasspapper till och med. Ah, men du hör ju hur det där låter. Det går ju inte. Ja, oh. Ah, okej. Okay. Ja, men kan vi inte bara göra som vi har gjort förut då? Jo, vi gör det. Alltså, det, jag fixar fram de här listorna då. Ja, det är inga problem alltså, det är, nej, det är lugna gatan alltså. Jag tänker inte tappat bort önskelistorna liksom. Det är det. Nej, för fan! Det, nej, de ligger säkert här, vet du. Ja. Och du förresten, tänk på, säg inte något till Mattias om han ringer dig. Ja, men det är bra. Men du, jag ser fram emot dem, så hörs vi sen. Ja, okej. Hej. Hej. Helvete. Fan, man ska hitta de där satans listorna någonstans. Jag måste leta. Ja, vi får se. Vem var det som ringde? Tjena, jag var tomten. Va? Ja. Det lät som ni snackade om mig. Vill du ha en cola? Åh, pepparkakskola. Vi har fått lite nya grejer idag. Har vi? Ja?